Hej, Axfoods vd kom med en rapport nu på morgonen. Och den var ungefär i linje med förväntningarna. Men de lämnar en extra utdelning och det är framförallt det som får aktien att stiga kraftigt. Och med oss nu så har vi Anders Strålman, vd på Axfood. Välkommen hit. Tack. Du, tillväxten i jämförbara butiker var 5,5%. Ni tar marknadsandel, växer lite snabbare än marknaden. Hur viktig har den välmående svenska konsumenten varit för er? Det är klart att det är viktigt för oss att konsumenterna har pengar att handla för, en självklarhet. Däremot så tror jag det är som så att vi har gjort en bättre föreställning i butik än vad våra konkurrenter har gjort. Och det är därför som kunderna kommer till oss. Sen har vi också ett kundprogram i både Willys och Hemköp som är viktigt också för att kunderna ska komma till oss och att vi har bra erbjudanden och att butikerna ser bra ut. Kan du på något sätt dela upp hur mycket som är liksom en stark marknad just nu? Klart att om vi har en inflation på cirka 2,4% och en marknadstillväxt på 1,6 så är det ju 4 totalt. Och det är en rätt stark marknad som har varit under 2015 om vi jämför med tidigare år. Mm. Hörrni, ni lanserar e-handel i Stockholm och Göteborg. Ni räknar med att det tar 3 till 5 år tills man når lönsamhet. Det låter ganska långt fram, tycker jag. Det tycker jag är rätt så normalt. Och om man jämför med när vi öppnar en ny butik på en ny marknad. Detta är som att öppna en ny butik på en ny marknad. Och då, när vi gör nya butiker så tar det då 3 till 5 år innan vi får lönsamhet. Och det som jag är mest intresserad av är att få en lönsam tillväxt. Och det tar den tiden. Man måste vara uthållig. Hur stora investeringar är du beredd att ta? Hur mycket? Hittills har vi tagit investeringar på 50 miljoner för att komma igång. Det låter inte så mycket. Det kommer kunna kosta betydligt mer, antar jag. Det kommer hela tiden kommer detta att kosta på ett eller annat sätt. Både i investeringar och i utveckling av konceptet. Men det är redan inne i den planen vi har lagt för 2016. Så det är inga överraskningar för marknaden, tror jag. Kan det vara aktuellt för er att köpa någon som redan har kommit igång? Priset på de som redan är igång är allt för högt enligt mitt sätt att räkna. Mm. Så jag tror vi kan göra det bättre själva. Ni delar ut extra 5 kronor och en ordinarie utdelning också. Mm. Det blir ganska bra med pengar. Det är för att justera er kapitalstruktur. Ni har nästan 2 miljarder i kassan, så det är fantastiskt bra. Men diskussionerna kring det här innan, hade ni inget annat bättre att göra med pengarna? Höll jag på så här. Jo, men det är som sagt, vi har mycket bättre vi kan göra för pengar. Jag tycker om att ha pengar i kassan. Det är alltid trevligt att ha pengar i kassan och slippa gå och låna. Och det behöver vi inte göra. Och därför så har vi väl också tänkt att vi ska inte göra sämre resultat under 16 än vad vi har gjort under 15. Så att vi kommer att fylla på kassan på nytt. Jag tänker jämföra er med ICA till exempel. De är lite spretigare än vad ni är. De har till exempel plockat in Hemtex och de försöker hitta mer försäljning. Hade ni kunnat göra något sånt med kassan eller ser du, oavsett kassan, ser du andra ställen där ni kan öka mer försäljningen? Vi har väl bestämt oss rätt så tidigt att vi ska hålla oss till mat. Och vi kan mat och det andra kan vi inte. Jag tycker att merparten av näringslivet idag, framförallt i butikerna, så är det som så att de här specialbutikerna de har blivit så väldigt duktiga så att det här med större enheter som säljer allt, jag tror inte på det i framtiden, framförallt inte när e-handeln har kommit igång heller. Ni har ett långsiktigt lönsamhetsmål om en rörelsemarginal på 4%. Det slår ni nu lite grann med marginal. Är det dags att ändra det här målet? Eller är det en peak vi ser nu? Nej, det är väl som så att jag har sagt att vi har under 10 års tid pratat om att vi vill nå en lönsamhet på EBIT-nivå på 4%. Och nu har vi nått den och nu ska vi försöka bibehålla den. Bibehålla den? Ja, då är det en peak vi ser. Nej, det är en peak. Delvis är det en peak också, men samtidigt så är det som så att det som vi strävar efter nu det är egentligen att öka tillväxten ytterligare och med bibehålla den marginalen vi har. Så fokus på tillväxt. När lönsamheten har blivit så fin. Ja. Du var inne lite på 2016 mot 2015. Ni har ett ganska försiktigt mål om att öka rörelsemarginalen eller öka rörelsevinsten. Vilka ser du som dina främsta utmaningar under året? Det finns allt
alltid utmaningen. Den främsta utmaningen är faktiskt att öka omsättningen. Det är absolut det viktigaste för den här typen av verksamhet. För vi är volymberoende totalt sett. Kommer volymen så kommer också resultatet i kronor på sista raden. Jag är fullständigt övertygad om det. Jag önskar dig lycka till med det, Anders. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack. Och tack för att ni har tittat. Vi kommer naturligtvis diskutera mer om det här i Börslunch alldeles strax, 11:45. Se oss gärna då. Tack.